Ridsporten är för många bara en hobby. Men visste du att ridsporten omsätter 72 miljarder svenska kronor? Det är en bransch som växer sig stor, främst inom sport, men också inom finansindustrin och modeindustrin. Efterfrågan på hästfotografer är stor. Jag har träffat Annika Holt som är en etablerad hästfotograf. Det började väl egentligen när jag gick på ridskola och hade med mig kameran till ridskolan, fotade hästarna som jag tyckte var så vackra. Sen så fortsatte det där och jag började framkalla och jag började tapetsera mina väggar med mina egna hästbilder. Men professionellt så har jag nog hållit på sedan 4 år tillbaka. Hästar är ju helt fantastiska. De är stora, de väger liksom över 500 kilo upp till ett ton. De gör så otroligt mycket för oss och de låter oss rida på dem. De låter oss få dem att dansa. De är så otroligt lojala och trofasta och duktiga arbetare. Det finns inga nackdelar med hästar. Kundgruppen är extremt bred. Och jag känner bara att den blir större och större för att alla förstår att de behöver bra bilder när de ska marknadsföra sig själva eller sina företag. Det rör sig om privatpersoner och hästägare. Och så kan det röra sig om stort hästevenemang när de behöver en fotograf på plats eller en tävling. Det kan röra sig om designers, mode. Det finns väldigt mycket uppdrag och det finns väldigt mycket jobb inom hästfotografering skulle jag säga. Det finns många minnesvärda fotograferingar som jag har gjort. Det kan handla om alltså alla dessa fantastiska platser som jag har varit och fotat på. Inte minst i USA och i Kalifornien där jag har varit mycket och fotat vilda hästar i flock. Och när de interagerar med varandra. Och det är riktigt häftiga actionbilder som jag har fångat på bild och som jag kan titta på idag. Och nästan blir gråtfärdig. Alltså det är en gåva jag är väldigt tacksam för. Mitt främsta tips, om du vill bli hästfotograf, så skulle jag ju rekommendera att faktiskt studera hästar och lära sig och förstå sig på dem. Alla hästar har helt olika personligheter. Det absolut bästa med att jobba som hästfotograf är ju att få möjligheten att omge sig med de här vackra och inspirerande och kraftfulla djuren som inte bara lär mig om dem varje gång jag träffar en ny häst, utan de lär mig även om mig själv och att jag utvecklas som person varje gång jag har en ny fotografering. På ett eller annat sätt så blir jag större som människa. Ja, det är ett otroligt givande yrke.